Tack allihopa som har hjälpt oss att lokalisera den här jävla mullsorken. Han har ju förföljt oss hela vägen hit och han är ju fan här ikväll. Så att, men vi har en idé på hur vi ska ta han. Crewet har gjort en bakhåll som sker i natt vid loadout efter gig. Då kommer han inte undan den här jävla mullsorken. Nu får det fan vara nog. Nu är det fan nog. Tack allihopa som har hjälpt oss. Nu sitter han. Nu jävlar. Nu tar vi han. We know he's here. He's coming out this way. Or we're gonna get him this time. We're really gonna get him this time.